Hej och välkomna till The Fredrik Show's 19:e avsnitt, kvartsfinalavsnittet. Och som vanligt så sponsras programmet av Kvalitetsflytt. Kvalitetsflytt är alltjämt företaget som fixar din flytt, din städning och din magasinering, om det bara låter dem. Ingenting är omöjligt för Kvalitetsflytt, det är omöjligt att ta bara lite längre tid. Är det helt omöjligt att få höra vad som händer i programmet idag? Ja, det är ju bara du och jag, Magnus. Vi har ju gett Fredrik lite ledigt för att fokusera på det stundande slutspelet. Vi ska prata om det, ge alla förutsättningar för detta. Vi har pratat med spelare. Vi ska prata lite du och jag om förra matchen. Och sen låter vi en något udda expert tippa hur det ska gå i slutrundan av SPL. Spännande. Det var även spännande i sista grundseriematchen. Då slog vi Nässjö med minsta möjliga marginal. Blev tvåa i tabellen och det var ju bra. Ja, det var ju en fantastisk utgång på den matchen. Resan dit kanske var lite jobbigare än vad man hade hoppats. Mm. Men det var skönt med poängen. Ja, det var ju det, och som det blev då så Norrköping vann ju sin match, vilket gjorde att vi var tvungna att vinna för att få andra platsen. Mm. Och när Franklin Williams skott var lite snett där på slutsignalen, så var det ju en euforisk känsla man fick i kroppen. Mm. Och då är det klart att vi får Vätterbygden Stars i kvartsfinalen, bästa av fem matcher. Hur tycker du det känns? Det känns väl väldigt bra. Det är ju en motståndare som vi har haft lätt för den här säsongen. Man kan ju säga det att vinsten då mot Nässjö gjorde ju att Borås Basket mot de lagen som ligger på de fem lägsta platserna i SPL har vunnit samtliga matcher. Vi har alltså gått 20-0. Och då bland annat mot Vätterbygden där vi har vunnit två matcher hemma och två matcher borta. Så att de har varken respekt av oss på hemmaplan eller bortaplan. Tycker jag inte de ska i alla fall. Nej. Idag har vi ett gäng tittarfrågor och vi ska behandla dem på lite olika sätt. Vi ska prata om vissa som vi kan svara på här från studion. Sen så har vi förberett med lite intervjuer från träningen också med lite spelare. Så vi drar väl igång, Jonas. Ja, den första frågan här är om det kommer några fler låtar efter Bang Bang Bang-hitten. Den kanske du ska svara på. Det är ju mest du som ligger bakom den där, förutom de som är med och sjunger då. Ja, jag tog ju tag i det här projektet efter den här, det här fantastiska citatet som Henke myntade. Och själva rytmiken i det talar ju för sig själv. Så vi får väl se helt enkelt om han eller någon annan spelare uttalar sig på något sätt som gör att man kan använda det i musikform. Men det gäller att vi hittar något citat som är kärnfullt liksom, som går att lätt få in i musik. Jo, men så är det ju, och just det här citatet betyder ju väldigt mycket just identitetsmässigt för Borås Basket den här säsongen, att det liksom exemplifierar ju våran spelstil, och det var ju så man kände mot Nässjö också när vi låg under där, att det säger bara bang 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 och så är vi i kapp och förbi även om vi hamnar i underläge, så att det är ju en trygghet att kunna gå tillbaka på det. De kanske satte på den låten i halvtidsvilan, vad vet jag. Mm. Nästa fråga. Hur ser en vanlig träningsvecka ut för ligalaget? Mm. Det är ju en rimlig fråga, och det är ju alltså vi är ju inte med på alla träningar. Vi är ju där och tjuvkikar ibland. Mm. Det är ju väldigt individuellt vecka för vecka, men framförallt då så är det ju en träning om dagen oftast. Minst, och sen dubblar de ju då gym på förmiddagen vissa dagar. Mm. Det är ju, nu har jag ju fått slutspelsschemat för laget, och det kanske är lite mindre styrketräning, det här är ju liksom om man bara kollar snabbt på det, än vad det har varit i grundserien. Annars är det ganska likt, mycket träningar, ibland är det ledigt, någon gång ibland är det ledigt, och så, men ofta två pass om dagen. Du var förbi träningen nu idag, som var egentligen den första träningen inför kvartsfinalserien mot Vätterbygden, och du sa att det såg högintensivt ut. Ja, det var otrolig fokus. Det var högt tempo och det var hårt. Alla ville vinna alla situationer, så det kändes att det var slutspelsträning. Spännande. Sen har vi fått en till fråga här om Andrew Smith i Jämtland. Det har sagts att Andrew Smith är för bra för svenska basketligan.
Vad tycker ni? Nej. Jag tycker så här att om laget, nu har laget gått 10-3 med Andrew Smith, är han för bra för ligan, då hade de ju varit 13-0. Så är det ju, och minst. Nu har han kommit in ganska sent. Han har spelat 13 matcher med Jämtland. Om man jämför dem med till exempel våran egen forward Mike Moore, som har spelat 38 matcher med oss, så håller ju de liknande statistik. De snittar ungefär lika mycket poäng. Bra trepoängsskytta båda två. Smith är lite bättre i returtagningen, men de är ganska lika för spelartypen då. Så att man kan ju säga att de är ju en av de främsta i svenska basketligan, men inte för bra för den, skulle jag inte säga. Hur stora är då chanserna att vi tar oss till final, undrar någon? Chanserna är ju stora. 60%. Exakt 60% är det. Och vi har ju gett oss ett fördelaktigt läge i och med att vi hamnar på andra plats. Mm. Att vi får hemmaplansfördel både i kvartsfinal och i semifinal. Vi möter ett lag som vi har vunnit alla matcher mot. Ja. Och vinner vi den, så möter vi sannolikt ett lag som vi har vunnit alla matcher mot, eller alla utom en. Ja, och då vi pratar om då är ju Norrköping eller Nässjö då, som ja, vi får möta i nästa omgång. Sen kan man ju tycka också att vi har hamnat på en ganska fördelaktig sida av slutspelsträdet i och med att vi slipper BC Luleå och Jämtland och Södertälje fram till en eventuell final. Mm. Så att, men man måste ju som sagt slå alla lag, så att det spelar egentligen ingen roll, men vi kanske har en liten lättare resa mot mål. Svårt att sätta en procent där, men vi har gjort det nu. Och en fråga då specifikt om kvartsfinalserien mot Vätterbygden är: hur många matcher som krävs för att vinna den serien? Alltså hur många matcher man krävs för att vinna? Det krävs att man vinner 3 matcher. Är det frågan? Eller det är frågan. Och, nej, det är inte frågan. Nej, det är svaret på frågan. Det som jag tror är frågan. Ja. Eller är det vad vi tror att hur många matcher serien går till? Det kanske man kan tolka också. Det kan väl du svara också på? Ja, men 3. I och med det så ska vi gå... Nej, vi har en fråga till innan vi ska gå till inslag. Och det är: vem eller vilka laget har spelat flest slutspelsmatcher? Här... så hade ju du gissat på vem? Mm, då hade jag ju såklart gissat på Jakob Sigurdsson. Mm, och det är ju rätt. Ja, kan det ha att göra med att stod svaret här i papperna? Nej, det kan väl ha att göra med att ju äldre man är, desto fler slutspelsmatcher borde man spela. Så här då, topp 3 antal slutspelsmatcher i karriären har vi på tredje plats William Gutenius, 32 stycken. Jag ska säga andra plats alltså. Fredrik Andersson, 37 stycken. Och Jakob Iceman Sigurdsson, 71 stycken. Det är otroligt många. Och det man måste säga om Jakob också, för de som kanske inte riktigt känner till hans bakgrund. Det har han ju för sig berättat om i den här showen. Men han har ju haft framstående insatser både under semifinal och final i slutspelet. Så att det är inte bara att han har spelat många matcher, utan han har varit en X-faktor i många av dem. Mm. Bland annat ett slutspel med hela 15 matcher. Då ska vi gå till Boråshallen och prata med Nimrod Hilliard, the fourth. Nimrod Hilliard, are you in playoff mode? For sure. I mean, playoffs are starting Monday, so I'm ready. I'm in the playoff mode for sure. What's the main difference between the regular season and the playoffs? I think games come down to details, little details, that, different strategies that get put into play, and it's win or go home. So that's the main difference. It's not a regular season game where you could just win or lose and hang your heads. If you lose the series, you're done. So, are you personally doing something different this playoffs compared to last year? We're just working hard. I'm working harder. I think we have a better team this year, so I think that would be the main difference between last year. But we've been working hard. We've been practicing our asses off. Excuse my language. But so I think that's going to be the main difference, is our work ethic, and we're going to win some games. Looking at your shoes today, I kind of like when you wear those shoes. Feel you're a more efficient player when you wear those. Do you agree? Just a little bit. Why the shoes? What's wrong with them? I love them. You like them? Kobe's? Yeah, that's my boy. You know, Kobe always make me play good, so I got to stay in them. So you're wearing those for game one? No. I got to wear my other Kobe. We've been winning, what is it, 16 out of last 18 with those shoes, so I got to keep those going. Intressanta svar, speciellt där med skorna, eller hur? Ja, verkligen. Att han
inte väljer de skorna som jag hyllar honom för, utan han tar de andra som han i och för sig har vunnit 18 av 19 matcher i, eller vad det nu var. Ja, men det kan vara de små detaljerna som avgör, så att vi får väl hoppas att valet blir rätt. Mm. Vi ska inte stanna för länge i studion, utan vi går tillbaka och pratar med Marcus Tyus. Tell us about your prior experience of playoff games as a pro. As a pro last year, I was in Slovakia. We made the playoffs, but I didn't play in it because I had an injury. So I haven't played in it as a pro, but I mean, I had some experience in college, but it was, but in college it's a one game. It's, if you lose, you're done. It's not like a series, but I mean, it's pretty high intense and it's very fun, I think. What do you think the difference is going to be from college to the pro playoffs? I think it'll be more intense, more competitive, and it's going to be a lot different because you're playing the same team over and over again, you know, throughout the series. So it's a lot different than just one game. So I think you really have to lock in and focus on scouting a lot more, and you have to have more focus for sure. What's the most dangerous thing about Vetterbygden Stars, do you think? I think they have really good size. They have the two big guys. They're over 7 feet, and they're just a hustle team. They play really hard, and I think it'll be a competitive series with us, with them. We had last game at home was a pretty tough game for us, but we came out with the win. So I just think we have to stick to our game plan, keep practicing hard, and following our scout. How do you feel about winning the scoring title? It was a great accomplishment. I mean, coming into like the season, that's never my goal. I mean, our goal is always to win a championship, and to have that is a great accomplishment for me. And I think it's really nice to have that honor. Good feeling going into the playoffs, huh? Yeah, it's a good feeling for the playoffs. I mean, our team's been playing really good. I've been playing good, so we just got to keep it up and just keep practicing hard. I think we'll be okay. Ja, att han inte har spelat något slutspel som professionell, det visste inte vi innan. Nej, det visste vi inte, och det har varit en inte en farhåga som jag haft, men det var jag som bad dig ställa den frågan till honom. För jag kände lite att Marcus har ju verkligen presterat nu under grundserien och vann ju då skytteligan i svenska basketligan, men slutspel är ju en helt annan sak. Det är det. Du möter samma lag flera gånger under en kort period, och de tar ju ofta bort de största hoten då. Man lär ju sig ofta att hantera dem. Så de kommer ta bort Marcus Tyus, menar du? Jag tror att ett stort fokus på Vetterbygden kommer att bli att hantera Marcus Tyus. Fördelen i år är ju att vi har ju flera i toppen av skytteligan, så att om vi jämför då med förra året när lag fokuserade på att ta bort Nimrod, så hade vi kanske då inte riktigt den spelaren som klev upp vid sidan om honom som poänggörare, men det har vi ju förhoppningsvis i år då med en mängd spelare som producerar poäng. Vi går tillbaka till Bråshallen och pratar med Ludvig Johansson. Ludde, hur känns det i gruppen just nu? Stämning? Jo, det känns bra. Alla är taggade för slutspel, så det skulle bli riktigt roligt. Personlig utmaning för dig med just Vetterbygden, har du någon? Nej, de har väl ganska stora spelare, så det gäller att vi tar hand om det och utnyttjar det på det sättet. Ursäkta, men det kan inte vara din personliga största utmaning, en stor spelare. Får jag ha en stor spelare på mig, så måste jag kunna slå dem också. Men nej, men spela bra försvar som vanligt. Har väl blivit min roll i år. Så komma in och sätta tempo som vanligt på matchen och ja, göra mitt bästa. Matchup tror du för dig då? Vilken blir det? Lite portugis tror jag. Vännerroll när han spelar. Men försöka pressa portugis och trötta ut han så mycket som möjligt, tror jag. Det är min uppgift. Tippa publiksiffran i första kvartsfinalmatchen? Nej, men vi är optimistiska. Vi tror på, eller jag tror på 2014 personer. Det är riktigt bra. Ja, det tycker jag. Men ska det vara hoppfulla, eller? Det tycker jag också. Tack så mycket, Ludde. Tack. Ja, Ludde såg vass ut på träningen. Det vet ju inte du som inte var där, men förväntar mig mycket av Ludde nu här i slutspelet. Hur känner du? Jo, men Ludde har en viktig roll. Han har ju begränsade minuter hittills den här säsongen, men han kommer alltid in med mycket energi och är viktig för att avlasta för Nimrod och Marcus, som bevisligen har tufft att spela 40 minuter. Det har ju alla basketspelare, så att han har en viktig roll att spela i slutspelet. Lite som den där Jonas Jerebko-sägningen som man hade nu i veckan, att han är redo för att han inte ska behöva bli redo. Exakt. Ludde. Vi går tillbaka till Bråshallen för en sista intervju, och nu är det Fredrik The Fredder Andersson. Fredrik The Fredder Andersson, din show rullar på utan dig, men du får ju vara med lite här. Första frågan till dig: vad är det som förändras när det gäller rutiner
i slutspelet? Ja, alltså det är inte så mycket rutiner som förändras. Det är väl kanske mer träningarna ser lite annorlunda ut. Det blir mer detaljnivå liksom på scouting och allt det där. Men själva rutiner är väl inte så annorlunda. Man kanske steppar upp och sitt matgame lite och man sover kanske lite mer och sådär. Men rutinerna är ungefär som vanligt. Du har ju ätit lite mer bakelser på sista tiden, eller hur? Exakt. Ja, bortsett från det då kanske. Men det har ju inte börjat än playoffs, så att jag vill säga. Mm. Nej, exakt. Vilken slutspelsserie minns du bäst? Det är ju färskt i minnet ligger ju Jämtland-serien förra året. Den var ju väldigt speciell med tanke på att vi vann 2 matcher borta där. Men sen vi har ju haft några riktiga hårda fight genom Norrköping genom åren. Men nej, vi säger Jämtland förra året. Ja, för den vann vi. Den vann vi, exakt. Vad tycker du om Borås F05 inom parentes? Det är vi som brukar intervjua med vattenflaskor. Jo, men de gör det bra, ett bra jobb. Det är väl de som ska ta över efter det och mig så småningom, tänker jag. Fast det är många år dit, men de gör ett bra jobb och vi hoppas väl att de fortsätter med det. Tror du att han saknar att vara här? Ja, men jag tror det. Han har inte uttryckt det till mig, men att bli petad ur sin egen show så där, även om det är för hans bästa, kanske inte alltid man kan tycka om. Liksom. Vi har inte tvingat honom, det var väl mer ett förslag som man tyckte var vettigt, eller? Ja, nej men så är det ju, och det tar ju mycket tid och fokus borde ju ligga på att prestera på planen. Mm. Nu ska vi prata om kvartsfinal 1. Vi ska egentligen prata om hela kvartsfinalserien, men specifika motståndare i Vätterbygden Stars, och vi ska börja med en kille som heter CJ Dunston. Ja, CJ Dunston som har varit ett stort utropstecken i Vätterbygden den här säsongen. De hittade han långt ner i seriesystemet i Spanien i Guadalajara, tror jag klubben heter. Han är lite av en ny Jason Thomas. Jason Thomas, verkligen. Har jag sagt förut. Mm. Och du sa nästan att du ser honom ett snäpp vassare än Jason också. Ja, eventuellt. Mm. Nu såg jag att han stuka foten senast i avslutande matchen här mot Uppsala Basket. Mm. Vilket kan ge vissa frågetecken kring hans medverkande för fullt i den här serien. Men han är en väldigt oberäknelig spelare som han blandar högt och lågt. Men väldigt duktig på att stila bollen på den här indianpassningen. Han får många öppna lägen. Snackar vi handboll nu eller vad är det för sport som man säger indian? Ja, jag använder väl en term från hockeyn tror jag. Men han ligger då och fiskar lite mellan de olika guardsen ute på golvet och snor bollarna där helt enkelt. Och om det misslyckas blir det katastrof. Ja, så är det ju. Ja. En annan spelare som vi bör nämna är Jonathan Peleg. Där har coacherna sagt att han, ett nyckelord när det gäller Jonathan Peleg är attack. Jo, men så är det verkligen. När Jonathan Peleg är aktiv i matcherna så har han en stor betydelse för Vätterbygdens framgångar. Han har också som hela laget blandat och gett under säsongen, men han har en stor betydelse och han kallas ju The Great One i sin hemmahall. Det är för att han har nummer 99. Efter Wayne Gretzky. Ja, det är lite udda också. En tredje spelare som vi måste ta upp är centern Kyle Rowley. Ja, det är ju en centerpjäs som har kommit in sent under säsongen. De hade Carl Engström i höstas som har kamperat ihop centralt med Wallin Young. Kyle Rowley har funnits i Sverige en tid, varit och tränat med Södertälje, och när Carl Engström då lämnade Vätterbygden så skrev han på ett kontrakt och har faktiskt blivit bättre och bättre och kommit in mer och mer i deras spel. Joaquin Portugues. Kan du någon spanska då? Ja, det kan hända. Por favor. Gracias, señorita. Ja, jag kan inte så mycket annars. Joaquin Portugues, det är en guard som coacherna varnar för också. Ja, och det är ju en spelare som har fått väldigt stora vitsord av väldigt många personer. Han verkar vara väldigt omtyckt dels i laget men även av andra coacher som tycker att han som point guard då spelar väldigt kontrollerat och har ju en vass trepoängsbössa.
Spanjor. Spanjor. En annan spanjor som Vätterbygden har är ju Guim Exposito, som är den femte och sista spelaren som vi kommer att prata lite extra om här. Ja, Guim Exposito i sig är en kompetent poänggörare. Min analys har varit att laget ibland har lidit av hans vilja att göra poäng. Ofta så har de spelat ett väldigt passningsriktat attackspel tills bollen har kommit till honom, och då ska han stanna och attackera på sin försvarare. Han gjorde det väldigt framgångsrikt i basketettan, men han har haft det svårare i svenska basketligan. Ändå en väldigt allsidig spelare. Verkligen. Han har stort förtroende också hos sina coacher, ser man. Mm. Där har ni fem spelare som ni kan se upp lite extra med. Då har det blivit dags att tippa slutspelet. Eller säger vi kvartsfinalen? Ja, alltså vi ska tippa. Jag tycker vi ska tippa slutspelet hela vägen fram till final. Mm. Det blir lite, eller hela vägen fram till en vinnare. Det blir lite mer spännande då. Får vi se om vi kan sia rätt. Det handlar inte om att du och jag ska tippa, utan vi ska använda något av en udda expert. Det har varit vanligt inför stora mästerskap att man har använt djur för att hjälpa till att tippa. Det kan vara bläckfiskar som ska fånga bollar i ett akvarium och så. Vi i våran tur, vi ska ta hjälp av Ludde som är på väg in i studion här och nu. Och det är inte Degernäs, eller? Ja, nej, inte Johansson heller. Vi ska se om han är villig att komma upp här. Kom här, Ludde. Det här är då Ludde. Ja, det verkar ju väldigt rimligt, ja, att han tippar. Och hur ska detta gå till då? Ja, det får du berätta. Det är nämligen så att Ludde är en labrador. Och labradorer sysslar med två saker i livet. Det är att sova och det är att äta. Så vi ska alltså göra så att vi ska placera köttbullar framför lagsymboler. Vi börjar då med kvartsfinalserien. Den köttbullen som Ludde äter upp först, det laget åker ut i den kvartsfinalomgången. Mm, mm. Och sen går vi vidare till semifinaler och till final. Så det blir väldigt spännande att se hur Ludde tippar svenska basketligan. Och väldigt logiskt. Verkligen. Då tippar vi första kvartsfinalen mellan BC Luleå och Jämtland Basket. Varsågod! Jaha. Ja, det var Luleå som åkte ut där. Tyvärr. Med buller och brak. BC Luleå. Jämtland kvar, och sparar vi den då? Ja. Då är det dags att tippa Södertälje Kings mot Umeå Basket. Ja, det blev en lätt seger för Södertälje Kings. Då har vi flyttat oss till andra sidan slutspelsträdet, och det är Norrköping Dolphins mot Nässjö Basket. Jaha. Ja, Nässjö åkte. Och så vår egen kvartsfinal då, Borås mot Vätterbygden. Vem går vidare? Bra! Borås går vidare till semifinal. Ja, då har Ludde precis tippat kvartsfinalerna. Och mitt i vårt arrangemang här så har vi ändrat oss lite. Vi kommer göra så att vi stannar vid att vi tippar kvartsfinalerna idag. Så återkommer vi vid semifinaler och eventuell final, och låter Ludde tippa dem då också. Sammanfattningsvis då så menar Ludde att vidare från kvartsfinalomgången kommer Borås Basket och Norrköping Dolphins gå och således mötas. Och även Södertälje Kings som då får möta Jämtland Basket. Jämtland Basket som nu då kommer att bryta BC Luleås 20 matcher långa segersvit. Mm, så är det. Och då har vi egentligen bara kvar att säga att kvartsfinal nummer ett spelas måndagen den 25 mars klockan 19.04 i Boråshallen. Den får ni inte missa. Resterande kvartsfinaler, eller alla kvartsfinalerna, har ni här illustrerade i bild. Och det som du kan lägga på minnet är att det går att köpa en så kallad kvartsfinalbiljett. En biljett som gäller för samtliga matcher i kvartsfinalen. Kvartsfinalkort tror jag vi kallar kvartsfinalkort det. Kvartsfinalkort heter det. Och i systemet när man köper så heter det säsongskort. Ja, men det stämmer ju. Det kan ju vara för resten av säsongen. Mm.
280 kronor kostade per person. Det betyder att man får 10 kronor rabatt per biljett jämfört med om man hade köpt den på matchdagen. Plus att går matchserien till en femte match, det vill säga en tredje match hemma i Boråshallen, så går man på den gratis helt enkelt. Jättetydligt. Tyckte du det? Matchvärd är Sparbanken Sjuhärad, det får vi inte glömma heller. Och Puls FM har i vanlig ordning ett uppsnacksprogram som du hör på radiokanal 104,1 Borås. Börjar klockan 18.00 på matchdagen. Hela slutspelets allra första uppkast är alltså måndag 25 mars klockan 19.04. Den matchen vill du inte missa. Och nu är det slut för idag, Jonas. Ja, kanske säger jag också att kvartsfinalbiljetterna köper du i vanlig ordning på boråsbasket.se. Mm. Tack så mycket, Magnus. Tack. Alltså, att man kan med och bo med en sånt här odjur. Kastad, tröjorna är på, vi är redo för att satsa, ladda till.